Vet du vad? Nu har det gått 52 veckor sedan vi la ut den första utmaningen. Det är helt otroligt. Galet, för så fort det har gått. Ja. Vi har spelat in massa spännande utmaningar. Och vissa av er har verkligen gjort alla utmaningar under hela året. Och vissa har gjort några stycken. Men hela den här skatten finns ju där. Och det viktigaste av allt, vilket vi vet att vi har kunnat förändra, det är att vi har fått fler barn att vara ute och röra på sig. Vilket är exakt det vi brinner för. Och det känns helt fantastiskt. Så tack så hemskt mycket för att ni ger ut med era barn och rör på er med. Det kommer ni ha mycket nytta av. Och era barn kommer ha jättemycket nytta av det i framtiden. Mm. Och vill ni se vad vi hittar på framöver, så följ oss på Instagram eller Facebook, så ser ni vad som kommer framöver. Vi hittar alltid på nya spännande projekt, och alla har ju fokus med att få ut barn och få barn att röra på sig. Precis. Det är liksom det vi brinner för ut i fingerspetsarna. Ja. Och slutligen vill vi, jag vill tacka er för att jag har kunnat göra det här fantastiska Tack. Projektet med er. Mm. Och sen vill vi också tacka Gneis som har varit en del av det här projektet under hela året. Och vi hoppas att vi kan hitta på fler roliga spännande saker framöver som vi vill att ni ska hänga med på. Ja, så. Tack för i år och ha ett fortsatt nytt, gott nytt år, tänker jag. Ha det gött! Hej!